Människorna bakom myten är titeln på en utställning som imorgon öppnar på Göteborgs stadsmuseum. När jag kom i morse så kan jag faktiskt helhjärtat säga att jag började gråta. Glädjetårar, det var väldigt vackert, väldigt känsligt. Det började med att man får höra en liten låtklipp där nere som har spelats i århundraden som man är uppväxt med. Och bara det väckte massa känslor. Det som är speciellt med den här utställningen, man ser inte någonstans som i andra utställningar zigenare och det, utan det står väldigt vackert via romer. Och när man kommer in man får en varm känsla att man ser olika ansikten, olika porträtt, olika människor, olika berättelser. Om vi då tittar på det vi ser när vi går omkring, då är det en bra beskrivning eller är det en anpassad beskrivning eller vad handlar det någonstans? Det är en väldigt bra beskrivning. Jag tror att den är så bra för att romerna själva får berätta. Det är ingen annan som berättar den, utan det är vi som berättar det. Vi har själva valt att välja vad vi vill berätta, vad vi vill säga. Det här har en jättestor betydelse för romer. Vi hoppas att vi ska kunna förändra attityden hos befolkningen så att vi ska kunna bli sedda som människor. Jag tycker fotbollslaget med ungdomarna är en höjdpunkt. Unga killar som pratar om sin framtid. Wow! Det här är en jättestor ära för Göteborgs stadsmuseum och vi har lärt oss så mycket under det här året. Det är en stor ära. Men man vet ingenting om romer. Man tror sig veta och man har olika myter och historier som man har mycket fördomar om romerna. Man visste inte sanningen egentligen, så därför kändes det jätteviktigt att kunna visa sanningen. Där är vi. Det känns bara jätteviktigt att folk kommer och får träffa romerna. Kom och träffa dem. Se vem de är. Det är väl bara det. Ta med alla. Go for it. Tjuff! Vi beklagar förstås att namnskyltarna på de medverkande i det här inslaget föll bort.